Oj, bästa vinklarna X och Y. Okay. Det finns, den här är sidovinklar, det betyder att tillsammans är de 180. Så den här måste vara 70. Sen motsatta vinklar i en inskriven fyrhörning. Hela tiden Y är därmed 70 är lika med 180. Det vill säga, y är lika med, om vi adderar båda, subtraherar båda led. Subtraherar båda led med 70. Med 70. Så y är lika med 110. Sen detsamma med den. X plus 95 är lika med 180. Så har vi subtraherar båda led med 95. Så har vi x är lika med. Den här är 0. Ja, just det. Det här är också 0. 5. 18. Nej, 17. 8. 85. Grader. Jag måste skriva grader där.